Tjena, tjena, välkomna och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Internet Café Simulator. Yes, där satt den för första gången. Oh yes. I den här videon så vet jag absolut inte vad vi kommer göra, men skulle du ändå kunna lämna en liten tummen upp skulle jag bli fett jävla glad. Och glöm även inte att prenumerera om du är ny här på kanalen och tycker om vad du ser. Så kör vi igång med en gång. Yes, och nu är vi faktiskt i hotellrummet. Precis vad jag sagt att vi kanske inte behöver göra det en avsnitt, men nu blev det så. Nu ska vi se här. Och vi får se hur det kommer gå idag. Förhoppningsvis kommer våra nya monsterdator som... Men fastna i dörren. Våra nya monsterdator som vi köpte in i förra avsnittet. Förhoppningsvis kommer den dra in fett med cash och göra oss fett med rika. Alltså, vad är det med dörrarna? Öppnas så konstigt. Ska vi se vad finns det här på begagnat. Det finns en mus. Inget high-tech där. Inte ett par hörlurar. En dator för 2000 spänn. Fundera på om den är värd att köpa. Jag vet inte ens vad det är för dörrburk, men ja. Vi går in här och börjar... städa. Fan, det såg ju som att det var ganska rent här jämfört med vad det brukar vara när vi kommer till vår lilla café. Det brukar se ut som fan, men nu syns... Va? Nu var det inte mycket skit här inte. Är det för att man har fått större så de sprider ut skiten mer? Eftersom att vi har köpt till det här lilla utrymmet här. Till höger. Där inne. Ja då, här var skiten. Precis vad jag trodde. Då ska vi se om vi kan få bort. Och där har vi superdubidatorn. Du är fin. Hoppas du känner mig väl idag. Sen ska jag kika på vad det kostar att köpa det här utrymmet. Och jag vet inte alls hur mycket vi ska få plats med fler datorer där inne. Men det märker vi då. Ska starta upp den här först. Och sen så tänker jag att vi går och öppnar dörren nu när vi har tryckt på start computer. Jag önskar att man inte behövde sätta sig vid datorn för att starta den. Men... Så, nu är det öppet. Välkommen in allt folk. Hoppas det blir sån här fin rush som det var i förra avsnittet. Då var det typ kaos. Jag ser nu att jag måste gå in på D och sen så måste vi köpa där. Slipper vi behäcka det. Och jag tänker att vi redan nu ska se till att köpa in och fixa allting så. Så att vi är ready. Jag köper 10 utav varje så vi har. Sen ska jag tänka att vi ska kanske göra så där som jag sagt att vi ska köpa in ett litet bord. Och ha som vi kan lägga all mat på. Vi får se om vi gör det här avsnittet eller om jag totalt glömmer bort det. Det vet man ju aldrig. Det är mig vi snackar om. Jag brukar ju glömma sånt, men nu ska vi i alla fall ta fram så vi har i alla fall 2 utav varje. Nej, nu gick jag in fel. Order, så. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Så, då har vi grejer ligger framme. För om det skulle vara så att någon blir tjurig och bara, jag vill ha mat. Ja, då får du väl fixa. Nej, han vill ha chokladkaka. Och han kommer troligtvis, som alltid, gå ifrån när jag kommer med chokladkakan. Nej, han sitter kvar. Nice. Nice, någon som inte blir otålig bara för att... Du då, du vill inte ha någonting, du är bara nöjd. Är det någon som... Ingen som använder superdubbidatorn. Nope! Jädra vad folk alltså. Jag ska se vad det kostar med det nya utrymmet. Easy store. Customer a tip of... Oh, börjar vi få lite fina... Ja, nu har jag glömt bort vad det heter, men ja. Vi köper det utrymmet. Lika bra. Du, nu ska inte du vara sån. Vart har vi bolträtt? Där. Du ska inte sitta och kolla på sånt skit. Fattar du? Oj, det var en hård smäll. Du sitter bara där och gamer. Du är nöjd. Jajamensan. Ingen som går in. Jag trodde att det skulle vara jätteeftertraktat att folk skulle typ springa till den där superdubbidatorn, men nej. Nu har vi köpt det här utrymmet. Då har vi en övervåning också. Som vi inte kan gå upp till utan vi har bara köpt det här lilla rummet. Okej, jag fattar. Ska vi köpa in en till dator? Och typ ställa på något. Ja, vi har ju plats här. Vi gör... Ja, men du, sorry. Jag vet att du är hemlös och sådär. Men du luktar väldigt illa och skrämmer bort kunder. Så snälla. Ja, tydligen skrämmer du inte bort kunder. Tydligen så... Du behöver inte stå där och gosa med folk som sitter och spelar. Det är ingen bra idé. Det är inget populärt, förstår du. Där, han vill ha choklad. En choklad, då ska jag komma med det om jag kan komma åt den. Som ligger där under allting. Så, nu har jag säkert tagit för lång tid på mig. Får vi se. Det gjorde vi. Nice, det fattar man ju. Alltid. Alltid ska det ta för lång tid innan man möter på sina kunder med sina godis och sånt. Hej, du ser så jävla arg ut. Ingen här som vill ha någonting? Nej. Du då? Nej. Ska vi köpa in... bättre tv-apparater. Det kan vi göra. Det känns som en investering. För de där tjocka, feta tv-apparaterna är väl ingenting någon vill spela på egentligen.
Så vart har vi tv-apparat? Eller tv? Just nu så har vi de här. Kanske inte det rockigaste. Så om vi köper in i alla fall en sån här. LED-tv. Det är nice. Istället för att de ska spela på gamla CRT-tv-apparater. Nog för att de har majoriteten av fallen mycket bättre MS, men nu är det inte det vi är ute efter. Ska vi se. Temperaturerna ser bra. Jävlar vad kallt det var här inne. Det ser inte alls bra ut. Folk lär ju frysa ihjäl här inne. Måste jag plocka ner fläktarna då, eller? Vad händer med? Vänta, va? For open light? Är det för... Nej, det gjorde ingen skillnad. For close light. Open light. Nej. Det där gör ju ingen skillnad. Ska vi se. Du vill ha en choklad. Den la vi här på golvet. Den kan du få. En golvchoklad. Det är till dig, du. Varsågod. Varsågod. Käka den och... Ingen som vill sitta där inne. Köper vi en dator för skitmycket pengar så är det ingen som vill använda den. Tragiskt. Välkommen in. Nu ska vi se. Nu ser vi om vi hinner byta ut den här tvn innan någon sätter sig vid den. Grundig skit-tv. Så, ska vi få en LED-tv-apparat här. Första till fabriken. Nu jävlar. Ska vi se vilket håll som är rätt. Här måste det vara. Så. Nej! Det är bra att de ens kan stå upp. Så. Den här ska vi sälja. Ska vi se. Där. Sales gun. Sell that shit. Ska vi köpa in en till? Jag kommer inte ihåg vad den kostade. Vad var det? Det var inte så där jättemycket. 1799. Så bara vi... Nu. Boom. Får vi en till fin tv. Då kanske vi tjänar lite mer pengar på konsolerna också. Och inte bara en jädra massa pengar på datorerna. Ingen som vill sitta där heller. Kan någon bara gå in? Kan du typ gå in? Nähe. Nähe. Bränner av multum heter på en jävla tv eller en jävla dator som ingen använder ens. Du rockar nya tv-apparaten i alla fall. Vad tycker du? Är det nice? Tycker du att du vill ha en burgare? Sitter jag och väntar på en recension här. Vad han tycker om den nya tvn? Vet du? Men han säger, jag vill ha en fet burgare. Ja, there you go. Eat it. Han vill ha en cola. Hade vi ingen golvkola här? Nej. Där har vi. Kom igen. Gå inte ifrån. Du ska få den. Sitt kvar. Sitt kvar. Här får du. Det är ju fett ansträngande att hinna med att... Han kollade inte på vuxen grej. Nej. Nu kom ni. Vi ska sälja den där. Sales gun. Sälj. Den vill vi inte se. Och så tar vi den LED-tvn. Kastar ut den där. Boom. Och så. Nej men... De ställer ju sig inte upp. Stå upp. Så. Nice. Då har vi två stycken bra tv-apparater. Eller bättre. De är ju inte superduper bra i alla fall. Men de är ju bättre än originalet så att säga. Det är ingen som vill sitta här inne. Så jävla ovärt. Bränner av flera tusen på en dator som ingen använder. Nej, nu är jag lite negativ här. Det kommer säkert komma någon stackare som... Du var arg som fan! Spelar lite så kanske blir lite lyckligare. Nu kommer en rush här, ser det ut som. Jajamensan! Kanske någon använder datorn. Hej, vill du ha något? Nope. Jag hoppas på att någon går in dit. Någon vettig människa lär väl vilja spela på en bra dator. Gå in dit nu, för fan! Nej, skit i det då. Är det för dyrt då? Men du! Kommer du in hit för att... Inte för att spela spel, utan göra någonting helt annat. Ajabaja. Skit ner dig. Hopp, får vi vända runt den här. Så, ska inte hålla på med sånt här. Not at my place. No. Gå inte in och sätt dig i mitt lilla hemliga rum där bara för att göra konstiga grejer. Men du med. Är det med människor? Skärp dig. Du ska inte få någon energidryck när du håller på så där. Här är ingen snuskfabrik. Håll inte på så. Nej. Ajabaja. Schyssta brallor. Konstigt avtryck kan jag säga. Ingen här.
Du, men vad fan, då använder du superdubbeldatorn för att sätta dig och hålla på med sånt. Vart är respekten? Vart är respekten? Du ser ut som en läkare. Vad fan? Vad läkare håller på med sånt? Du, vad mycket pengar vi hade, såg jag nu. 4873 spänn. Damn. Men jag tror med de pengarna, vi ska inte köpa någonting nu, utan vi väntar till nästa dag och kollar begagnat och ser om vi kan få något schysst begagnat. Sell items. Alltså det här är inte jag fatta. Vad den ser bra för. Men vi kommer ju spara de där pengarna till imorgon. Se om vi kan. Du vill ha en burger? Ja, men det ska du få. Du ska få den fetade, smärsaste superduper burgaren du ska få. Här. Bästa burgaren du någonsin har ätit, jag lovar. Den har inte legat på golvet. Är du förvånad nu? Jag använder bara det där lilla rummet för att kolla på porr på den bästa datorn på hela stället. Det är också ett sätt. Om man vill göra så. Helt fel, men ja. Vad händer här då? Du gör inget kul, du inte. 5300 spänn. Men vad fan? Är den där jävla prästen igen? Är det för fel? Dra åt helsike med det. Oj. Han var arg. Hej. Du sitter här och spelar i lugn och ro. Ja, helt rätt. Man gör inte så. Man kommer inte till mitt ställe och håller på så. Det är respektlöst. Det förstör mina recensioner. Fattar du? Och så river han stället efter också. Inte schysst. Så. Visst, du ska köpa bra hörlurar till superduper-datorn också. Men det får bli ett senare skede. Men vad är det här? Vad är det som händer? Dra! Äckel. Okej, den här datorn står ju bra nu. Åh, de river ju hela stället. Jädra. Med äcklen av vatten, de håller på hela tiden. Ingen respekt har de. Kommer hit och sen river de stället. Och för att de får ett litet baseballträ i ryggen. Förlorar ju massa pengar just nu. Varför att de har noll respekt alltså. Så. Upp med den där. Dator vill vi ha på bordet. Så. Ingen här som vill ha någonting. Jo, du vill ha en chokladkaka. Ska vi se om vi hinner hämta den innan du drar. Jag kommer säkert möta han här. Jadå, det är självklart vi gör det. Vad fan, lägger den där. Det blir bra. Men, vad är det för fel idag alltså? Vad håller folk på med? Skaffa en fru istället. Istället för att komma hit och hålla på sådär. Riva hela mitt ställe. Vad fan? Kommer hit och visar noll respekt. Finns det något knep för att inte saker ska flyga åt fanders när man gör sådär? När man knockar folk. Det blir ju inte så snyggt här, inte när allting som man ställer upp fint måste ställas upp snabbt. Jag lovar, när jag går ut i det här rummet nu, då kommer jag hitta någon. Men nu kommer han här också. Ska du försöka sno? Idiot. Stick härifrån. Det börjar bli lite hetsigt det här spelet. Du vill inte ha någonting, nej. Vad är det som inte... Så. Nej, ingenting här. Ingenting där. Vill du ha någonting förresten? Nej. Vill han inte. Har du varit inne här och kollat på snusk in i mitt... På min dyra dator. 8000 är vi uppe i. Vi kan köpa någonting riktigt schysst imorgon. Vad är det för knappar? Okej. Okay. Du vill inte ha någonting. Vill du ha någonting? Nej, du då? Du vill ha en cola. Ska vi se om vi har några cola här. Ja då. Sitt kvar. Jag kommer. Så. Jag har snart tjänat jobb på den första 10 000. Vad gör du? Nej, du gjorde inget konstigt. Inte för jag tror att jag kommer hinna springa och hämta en cola till han. Nej, vi hade inte ens någon, så du får nöja dig. Kommer vi hinna tjäna ihop 10 000 idag? Nu är sista kunden här. Gå och käka medan han
spelare. Han verkade ju sköta sig i alla fall. Nu kommer han. Ska vi se. Nej, vi kommer inte få upp 10 000 idag. Glum och drum. Finns inte en chans. Fan vad arg man kan vara. Ja, då gör vi så här. Att vi boomar igen där. Sätter på close. Och sen ska jag kika lite recensioner. Se vad folk tycker om mitt praise. Mail. A thief. Ja, jo, ja, han, det var. Han gick in. My store. This hellfire. Ett jävla gnäll. Ett jävla gnäll på folk. Ja, vi drar väl till hotellrummet och sover. Så får vi se vad de erbjuder på marknaden i morgon. Ska vi se. Tar vi en nap. Vi slipar till morgon. Nej, men det är väl ganska lång. Så. Ska vi se vad som finns för kul. Nej, men nästan 10 000 spänn. Någonting kul lär vi kunna köpa. Ett fult tangentbord. En konsol. En fläkt och en till konsol. Ska vi bygga en till konsolhörna kanske? Det verkar vara det där de... Ja, vi köper in dem. Får vi bygga en till konsolhörna någonstans. Men det där får faktiskt räcka för den här gången. Men om du tyckte om hur du såg får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen. Dela, prenumerera och allt sånt här. Så ses vi i nästa video här på min kanal. Tack och gilla er på steg. Oh yeah!